Såja, kom då, kom då, kom då, kom då! Såja, kom då, kom då, kom då, kom då! Kom då! Kom då, kusina! Såja, kom då, kom då, kom då! Allihop, kom då, kom då! Nu kan man se väldigt tydligt vad vi utfodrade med en solarsbal förra året. Då var här lika mycket veketåg som det här ute i kanten. Var det helt täckt med veketåg här. Ända bort hit. Så här på de här där det nu är helt uppbetat med bara någon enstaka veketåg. Här satte vi alltså balar ganska tätt. Så här, där stod en bal och sen kom nästa bal här. Och sen fortsatte det så i en rad bort. Sen började vi att även gå tillbaka igen med balar. Men då blev det så väldigt blött. Detta var alltså i november förra året. Och då började det regna så mycket så vi kunde inte ha kvar de här. Det blev för geggigt. Jag tycker det här är intressant också egentligen. För här körde vi ju egentligen medvetet lite sönder i höstas när det var... Ja, medvetet? Vi körde ut balar när det var lite... väldigt blött. Ja. Och vi visste att det skulle nog kunna bli lite gropar och så. Men vi tyckte att det var viktigare att den här lilla biten som vi har här, att den får ta lite stryk jämfört med att få ordning på hela den biten där borta. Här växte det hyfsat bra tidigare, men vi visste ju att det skulle gå, eller det borde gå att få det bättre där borta. Thank you.
De har egentligen haft stövlarna när man går här. Men det blir inte så farligt nedtryckt här. Hade man kört med en lite större traktor som klarar att lyfta en bal i frontlastaren med baldrift, så blir det ju väldigt mycket vikt på framaxeln, och då hade det sjunkit ännu mer. Så just här är ett stråk över som är fuktigt här. Sen är det ett litet strax innan där djuren är, som det är lite blött också. Och nu trycker vi ner veketågen där genom att fodra här. Så får vi se om det blir bättre bete till nästa år. Här är alltså säggplöjningen heter det här. Och sägg är ett gammalt ord för där det växer blöta marker. Där det växer den veketåg och andra våtväxter. Man säga. Och då när de dikade ut här en gång i tiden. Då gjorde de det i två omgångar. Vi vet ju inte riktigt hur det såg ut innan. Men här var ju, det växte ju träd. Så vi, det kom ju upp stubbar hela tiden. De tog ju bort många stubbar. Men de stubbarna som var lite längre ner i mossen är nog de som kommer upp nu. Vi har ju tagit väck stubbar där. Det är ju en tydlig skiljelinje om man tittar på den. Längs med. Och tidigare så har jag fått för oss, eller vi vet att det har stått träd på den delen från början. Men att det kom upp en sån här rejäl stubbe här, det förvånade mig lite att det var så långt ner åt detta hållet. Ja. Och det är väl egentligen inte rätt, det är ju inte att det var mosse. Det var inte så att det var öppet, att det var våtmark. Nej. Det är inte det som den här sägg betyder, utan att det är fuktigare marker. Och sen har de ju då dratt, det är ju ett dike där ni ser buskarna här. Där är det ett dike, ett rakt dike som är grävt ner till en anslutande bäck som är här i, som jag tror i alla fall är en naturlig bäck. Den är slingrande. Så det borde inte vara någon grävd. Ja, det finns där. Ju en mosse här inne. Ja. Ja, där är en mosse som är kvar inne i det. Ja. Precis innanför träden där. Mm. Och sen så har man egentligen denna biten var ju väldigt blöt här antagligen, för borta i den träkanten så har det ju varit grus som man har tagit. Ja, med ett sandtag. Ja, sandtag när man har gjort skogsvägar och så, en bit häråt. Så att här är ju en bit häråt som det har varit blötare då. Det är inte så konstigt, för du har klipper på den biten som är på andra sidan kanalen och så. Så är det klipper där, du har mer grusaktigt där. Och sen då en mosse där, så att här har varit fuktigt. Mm. Men det som är fascinerande här är ju att trots att det nu har regnat fullkomligt hellregnat, och det har ju regnat hela juli. Ända sedan midsommar i princip har det ju regnat. Och här brukar det vara stående vatten även när vi kör hö i mitten, en vanlig sommar. Men nu är här någon enstaka spegel, men här brukar ju vara risk att man kör fast med maskinerna. Och det är ju lite fascinerande nu att det har klarat sig så bra ändå. Vi ska komma ihåg att djuren gick här då sen höst när det var riktigt blött förra året och trampade sönder det. Jag menar, visst är det blött, men jag hade ju förväntat mig att det skulle liksom stå. Det brukar ju vara mer utav den här typen som. Ja, hela alltet brukar vara så. Man bara liksom sjunker ner. Men tänkte du på det när djuren, eller du stod inte när djuren, när de kom springande här nu? Då kände man hur marken, hur den liksom vibrerade. Ja, det alltså, och det är ju beroende på vad det är för typ av jord. Om den håller samman. Så att det liksom blir dallrande. Så här är fortfarande veketågen kvar. Här satte vi alltså inga banor då. Och här är det ju som ni ser jättemycket veketåg. Thank you.
Sen en annan intressant observation, det är ju att här där vi hade då balar så har det kommit upp pilört. Det är en ettårig växt. Hästarna äter inte alls, inte i ensilerad form heller. Och jag trodde inte att korna skulle göra det heller. Men enligt SVA så finns inget förgiftningsfall på nöt som man vet. Så förhoppningsvis är det bara så att de flesta nötkreatur inte gillar det. Men att det inte är så farligt när de har en massa annat att äta också. Men nu äter de alltså upp fröna. Här var också pilört, stånd med pilört. Häromdagen så var det stänglarna kvar. Och nu är inte ens stänglarna kvar. Nu är det helt nerbetat. Och eftersom den är ettårig så kommer den inte komma tillbaka förrän det blir så upptrampat så att fröna växer till liv igen. När vi plöjde här för kan det vara 15 år sedan var det nog. Eller vad säger du? 14 år sedan, 2009. 2009. Då plöjde vi här för vi visste inte bättre. Och då var hela biten var bara täckt med pilört. Så att vi rullade ju det som ensilage. Och vi fick bara kasta balarna. För då var det ju hästarna som skulle äta det hade vi tänkt oss. Men de åt inte. Så det var bara att kassera. Och sen har vi ju inte plöjt igen. Men pilörts, alltså de fröna kan ju ligga i 1000 år. Och sen väckas till liv. Så varje gång man rör upp till bar jord så kan pilörten komma. Men så länge korna äter av det här nu. Innan de har hunnit släppa fröna och mogna fröna så är det ju inget problem. Så vi lär fortsätta här. Om det bara blir väder och att det blir tillräckligt torrt här på vintern eller hösten så eller tidig vår innan gräset har börjat växa så kommer vi utfodra här igen. Definitivt. Hoppar vi in elen igen. Så har vi elen inkopplad på den här biten igen. Smidigt att koppla bort det medan man håller på och grejer. Och sen har vi kopplat bort här den anslutande för att få så mycket el som möjligt här. Nu när det är så blött så är det svårt att hålla elen där det växer upp sly och annat i stängslet. Är det för torrt så blir det dålig jordning och är det för blött så på senare delen av sommaren man inte har hunnit med att röja. Det gör man ju sällan. Då säger vi hej då till korna nu.